Tranås skinnberedning specialiserade sig redan från början på beredning av får- och lammskinn. Med skinnberedning menas att djurens päls sitter kvar på huden. Tranås skinnberedning har tagit fram det första svenska tvättbara lammskinnet som blivit en stor succé. Dessutom bereder det nöthudar och färgar skinn i läckra och naturliga färger. Företagen arbetar gemensamt med samma processer för att bearbeta och förädla sina produkter. Garvningen är en konst i att bevara och förbättra lädret. Det finns många olika garvningsmetoder beroende på vad man ska använda slutprodukten till. Vill man ha pälsen kvar på skinnet behöver man till exempel inte tänka på avhårning eller spaltningsprocedurer. I det följande ska vi titta på de olika huvudmomenten i skinnberedning. Konservering är en av de viktigaste detaljerna i skinnberedningen. De flesta skinn kommer saltade, men även torkade skinn förekommer. Saltning innebär att man tillför ett överskott av natriumklorid. Därigenom dras det mesta vattnet ur lädret och blir en mycket ogästvänlig miljö för bakterierna. Skinnet kan behållas i detta tillstånd i över ett år, bara det ligger svalt och inte utsatt för fukt. Det första som händer med skinnet, om det är pälsskinn, är att det mesta av ullen tas bort med grovklippning för att slippa ha med det i tvätten. Efter det får skinnet ligga i kallt, saltbräckt vatten för att återfå sitt ursprungliga skick. Nästa dag tas allt kött och fläskresterna bort maskinellt. Nu ligger lädret blottat för kemisk bearbetning. Det görs med enzymer som egentligen används inom läderindustrin. Enzymerna, som endast är verksamma inom ett visst pH-område, bryter ner fetter och luckrar upp proteinet i lädret. I sammanhanget kan det vara på sin plats att titta lite närmare på hudens uppbyggnad. Den består av tre skikt. Överhud, läderhud och underhud. Underhuden avlägsnas vid fläskningen och är ointressant för oss. Överhuden är ett tunt lager av förhårdnade celler. Den är nästintill vattentät. Det som återstår är läderhuden. Den består till stora delar av proteiner som kallas kollagen. Och det är mellan kollagenfibrerna garvningen sker. När skinnet eftervägts så mycket man vågar kommer man till nästa moment, syrabetning. Genom att tillsätta någon form av syra stoppas hela vekningsprocessen och man får en ny form av konservering. Skinnet ligger i detta stadie i minst 2 dygn. Sen startar garvningen. Det finns många olika sorters garvämnen att välja på. Det i särklass bästa är det trevärdiga kromsulfatet. Det används för att få ett läder som tål stora mekaniska påfrestningar och bibehåller formen vid högre temperatur. Garvningen startas vid ett lågt pH. Torkningen föregås av en våtpressning där man pressar ur så mycket vatten som möjligt på mekanisk väg. Skinnet torkas helt vid en temperatur mellan 35 och 40 grader. När skinnet har torkat första gången drar lädret ihop sig. Det blir ganska hårt och buckligt. Lädret blöts sedan upp igen med vatten och fett. Därefter sträcks det ut med maskiner så mycket det går åt alla håll. När skinnet återigen torkas behåller det den form det fått efter sträckningen. Dessa moment utförs på så gott som alla skinnsorter oavsett om det är runt eller uppskuret. Det är viktigt att skinnet återfuktas rätt. Det får varken vara för blött eller torrt vid utstötningen. När man har kommit så här långt i beredningen återstår den torra bearbetningen av skinnet. Den skiljer sig ganska mycket beroende på vilken av sorterna som behandlas. Lejdring med spån hör till denna grupp. Skinnet körs tillsammans med bokspån i roterande tunnor för att få ett mjukt läder och en ren ullsida. Avfettningen är ett måste för alla slags skinn. Det är ett slags kemtvätt som sänker lädrets fetthalt väsentligt. Skinnet blir påtagligt luftigare och bättre efter behandlingen. Vi eftersträvar en fettnivå i lädret på mellan 5-10%. Det är inte bra att ha för mycket naturfett kvar i lädret. Med tiden oxideras dessa och lädret gulnar. Dessutom bildas organiska syror som fräter på lädret och kan förstöra det. När skinnet har avfettats återstår färdigbearbetningen. Denna punkt innehåller en rad av arbetsmomenten av vilken kardning, klippning, slipning och piskning är det viktigaste. Vid kardningen används maskiner med roterande valsar. Valsarna ser runt om ut som den gammaldags handkardan. Skinnet matas in med hårsidan mot denna vals. Varje skinn körs igenom flera gånger ända tills ullsidan är fri från tovor och annat skräp. Skinnet måste klippas flera gånger under beredningens gång eftersom ullen sträcker sig i de olika processerna och blir ojämn. Klippmaskinerna har på roterande valsar knivar runt om. Även här matas hårsidan in mot denna vals. Slipningen av läderytan utförs i 2 steg. Först slipas hela skinnet i en fulminosa. Den har slippapper fastsatt på valsen. Mot denna matas skinnets lädersida.
Denna slipning finjusteras efteråt på en sliprulle där varje skinn behandlas individuellt. För att ett skinn ska kunna slipas måste det vara ordentligt avfettat. Piskningen utförs nästan enbart på oklippta skinn. Piskmaskiner har läderremmar fastsatta på roterande vals. Hårsidan hålls mot dessa tills tovor och annat skräp försvunnit ur rullen. Den här maskinen används till oklippta skinn istället för kardmaskinen, därför att den är mjukare mot ullen. Hela beredningsproceduren innehåller mellan 30-40 arbetsmoment. I många moment ingår en individuell bedömning för varje skinn. Det är av stor betydelse att personalen har den erfarenhetsmässiga kunskap som behövs.